Hej och välkomna till Yo-Kai Watch. Vi ska möta Moss som är egentligen bara en, vad heter det? Suit of armor. Vad fan heter det? Rustning. Uh-oh, get ready, Winter. Wow, I am ready. Look at that motherfucker. Cool. Vad heter han? Fantasamurai. Fantasamurajen. Nej, Fantasmurai. Okej. Okay. Det var ju ungefär vad jag sa. Vi kör bara så här utan att sikta. Så sätter vi in ett slag för Cruncha. Milkboy hade tyvärr ingen soul till mig uppe, så jag kan inte ta hjälp av honom. Du kommer snart, du kommer säkert köpa till snart. Men det vi kanske ska sikta på mitten där i alla fall, för att han ska öppna sitt bröst för oss, så att vi kan slå den riktiga boven som gömmer sig innanför bröstet. För jag menar, rustningar kan ju inte slåss egentligen. Det är bara som de tror. Sikarakat, Kikarakat. Jag kommer aldrig ihåg vad det heter. Men nu är det dags för dig att öppna ditt fucking bröst. Vi tar på Shadow Venom. Vi får se om han vill något med mig. Okej, okay. Shadow Dragon. Det ser ju bra ut. Och så öppnar han säkert. Inte. Vi kanske måste ha sönder svärdet först. Vi siktar på svärdet, för att det här kändes ju konstigt. Åh, Klas, jag håller på att dö ju. Klas dog. Mästaren, det kan man väl lita på väl. Alltså, det känns som en ganska svår fight nu på förhand, känner jag. Oj, där kommer en fucking stor blå grej. Det hjälpte mig inte så mycket. Men det är nu dags att fylla upp lite liv. Till exempel kan vi göra så här. Återuppliva Klas. Det känns som en bra idé på förhand. Faktiskt. Ska vi se. Loving Auntie. Loving Auntie. Bra där. Bra jobbat. Men Milkboy, du måste ju purify us. Sen kan du hoppa på honom. Alltså shit vad det här tar tid. Okej, Milkboy, nu är din tur att skina. Klas har kommit dö igen. Men det är lugnt. Klas är en vidrig. Ja, okej, nu ska jag. Jag var så taskig nu. Dens utveckling är vidrig, för den är ingen bra. Okej, House of Fury, snälla. Öppnas. Öppnas. Men, kan du öppna ditt fucking bröst? Jag orkar inte mer. Okej, Milkboy, du måste chilla lite. Så ja, nu öppnades den. Nu är den där lilla musfittan där. Låt vara att jag svär. Cruncha fortsätter att... Nej, kuken. Men om vi har riktigt bra med tur... Shit, man. Nu hade han sönder svär lite. Men om vi har riktigt tur så nästa gång musen tittar fram i bröstet så är det... Dags att dö. För det skadade ändå nästan halva livet. Och nu har jag min soulmate redo. Och jag känner att jag väntar med den tills musen är framme. Pratar väldigt mycket mus och bröst. Men så får det vara ibland. Så nu är musen framme, bra. Hopp. Men nästa gång, då är den här fucking Fantasmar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 
inte. Okej då, gör inte. Nu så, snälla. Åh! En sista gång. Så, nu. Kom igen, Milkboy. Snälla, få upp din soul till mig så att jag kan. Bra. Så kan jag bara avsluta det här med Milkboy. Det hade varit ganska fett. Snälla, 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 snälla. Milkboy. Milkboy kommer att avsluta det. Pass upp, Jerry! Fantastisk är du. Duktig Milkboy. Duktig Milkboy. Okej. Okay. Bravo. Brava, bravo, bravivo. Massa level ups. Oj, jävlar vad många level up. Men det var ju en boss också. Ooh, Clays is changing. Do you want to evolve it? I do not. För att som ni kommer ihåg så är Klaas utveckling det sämsta som finns på hela jorden. Till och med Klaas är bättre. Det jag gillar med Klaas är, den är hans soulmate attack. Ska vi se vad vi kan hitta på nu. Blä. Thank you ever so much. I can finally sleep soundly again. Night of night that dreadful rodent which you on my face. Så nu blev vi vän med Mirapo för att vi var snälla mot Mirapo. You befriended Mirapo. Ja, men det är bra. Synd att du är en skitjokaj. Eller ja, skit och skit. Du är säkert okej. Men ingen jag vill använda, tror jag. Jag kanske ska byta ut en mot Klaas. Men, vet ni vad jag tänkte göra? Jag tänkte gå till... You can now warp with Mirapo, bra. Men det jag tänkte göra var att gå till Crankakine. Och cranka lite, för att det känns som en kul idé. Alldeles strax.
Let's get out of here, Winter. Well, I'm gonna. I can't wait to write my report on disproving the supernatural. It's like I don't even exist. You know what it means? People can't see Yoka anyway. To be continued. Ja, men det är asbra ju. Mm, det är asbra. Okej, det är festival. Frågan är om man då kan cranka-cranka-kajen just nu. Det är ju osäkert. Tycker bort av det här jävla skiten. Så basically vill alla dra till skolan och kolla på fireworks eller någonting. Investigate någonting. Något ointressant. Så jag tror att vi inte kan cranka cranka kan just nu. Jag kan försöka gå tillbaka och kolla. Vi är kvar här faktiskt. Vi kan gå och kolla om vi kan. Jo, vi borde fan kunna cranka. Vi måste kunna cranka. Väl. Ja då. Det är klart vi kan. Use coins to crank, crank, crank. Use a coin, yeah. Okej, okay, coolt. Men, nu är frågan vad man får med alla coinsen. Jag minns inte. Jag vet att man får cruncha med röd. Frågetecken, kanske man inte får. Ja. Onty Heart får man med gröna i alla fall, det vet jag. Och båda dem har vi. Vi har även Shadow Venom, men jag vet inte om det är ljusblå eller lila. För att vara på den säkra sidan så kör vi på blåa, för jag tror inte vi har någon från den blåa. Så får vi se om vi får någon cool. Låt oss hoppas. Medium X-Borb. That's fine, I guess. Vi kör en till blå. Ska vi se vad vi får? Tengloom. Den har vi väl inte, antar jag. You befriended Tengloom. Tengloom was added to the Yokai Medallion. Ja, vi hade inte Tengloom. Men jag har ändå inte tänkt att fånga allihop i den här serien. För att det blir alldeles för jobbigt. Jag har redan gjort det en gång på min vanliga sparfil. Jag tänker inte göra det igen. Det tar för mycket tid. Alldeles för lång tid. Särskilt de som är lite svårare. Alltså de är fan en pain in the ass. Okej, den sista coinet. Frågan är vad vi ska ta. Vi kör på light blue coin. Nej. Jag tror att det är den lila jag borde ha tagit om jag inte vill ha Shadow Venom. Fick ändå inte Shadow Venom också. Choice Tuna, det är bra. Jag tror att det är den dyraste fisken. Om jag inte minns fel. Men det var ju bra. Då har vi gjort allt det där. Så att det var den episoden. Det hände kanske inte jättemycket. Men vi behövde fan slå den där jävla bossen. Och så finns det ju en annan serie på min kanal. Nu i oktober som heter The Park. Den kan ni kolla in. Så det blir ju minst två videor i veckan. I hela oktober. Varje fredag kommer The Park alltså. Klockan 8. Men vi ses nästa måndag med ett nytt Yo-Kai Watch-avsnitt. Om jag inte fuckar upp någonting. Vi ses då. Puss och kram och hej då. Yo-Kai are everywhere. Causing you problems, messing up your hair. They'll trip you up, give you a flat tire. Or make your socks go missing in the dryer.